Ja, mitt namn är Martin Lidberg och jag är gammal världsmästare i brottning, men det går inte att leva på gamla meriter, eller hur? Så att jag ska försöka hålla ångan uppe här idag också. Idag ska vi köra ett träningspass där vi kommer jobba i par, så kallad parträning. Ner, high five! Ja! Mycket bra! Tryck! Ner, doppa magen och tillbaka! Mycket bra! Två! Spänn magen! Knogen uppåt! Två! Tre! Mycket kvar! Snyggt jobbat! Bra! Härligt!